Hilding Anders kommer ursprungligen från Sverige. Det blev grundat 1939 i Skåne av en person som heter Hilding Andersson. Det var till först ett litet familjeföretag som tillverkade möbler. Egentligen alla möjliga möbler till först, men sedan specialiserade de sig mera på sängar. Men under åren har jag växt ganska kraftigt och nu har vi verksamhet i över 60 länder och fabriker i närmare 30 fabriker runt om i världen och 9500 anställda. Hilding i Sverige köpte upp Unitool, det hette den tiden, 1998 och 2000 kom det till Närpes. Så vi har funnits här nu i närmare 20 år i höstas. Och nu är vi ungefär 70 personer som jobbar här på Nixbacken. Och vi tillverkar då sängar med finska nyckelflaggan och över hälften av våra madrasser har också Astmaallergiförbundets certifikat. När vi tillverkar våra sängar så är det mesta av vårt råmaterial kommer från Finland men också en del från utlandet eftersom att vi också hör till en stor koncern. Så vi har hjälp med inköp och sånt därifrån. Så vi monterar ihop, vi har olika linjer där vi tillverkar olika produkter, allt från bäddmadrasser och vanliga madrasser och ramsängar och också motorsängar. Hilding Anders är största sängtillverkaren i Finland med en omsättning på närmare 35 miljoner euro. Vi tillverkar kring 300 000 sängar och madrasser årligen, så det blir ungefär 1000 enheter per dag. Och man kan faktiskt kalla Närpes för Finlands madrasshuvudstad.